I Landskrona Boys har Sebastian Seder tillkommit i ledarstaben, fysioterapeut snedstreck fystränare. Vad är det för någonting? Vi tog reda på det. Sebastian Seder är sedan 1 januari ny i Landskrona Boys ledarstab. Beskriv din roll, för du har dubbla roller. Mm, det stämmer. Jag blev anställd 1 januari som fysioterapeut, det vill säga sjukgymnast, eller för att ta hand om skador. Och sen så som fystränare då, för maximera prestation så mycket som möjligt. Så att det är en kombinerad roll där jag jobbar både på plan och utanför plan. Och du har själv en elitbakgrund som idrottare, berätta om den. Mm. Jag är lite yngre dag så höll jag på med karate på landslagsnivå och tävlat. Både EM och VM och ja, haft min egen elitsatsning på det. Men... Vad är den finaste medaljen du har där hemma? Det måste vara silver från Nordiska mästerskapen eller något sånt där, gissar jag på. Bra. Hur många i den här truppen hade du kunnat få svart bälte, tror du? Ja, men vi har en del som har bra disciplin alltså. Det är disciplin och hårt arbete som krävs, så att de är fina grabbarna. De löser det. Men sjukgymnast eller fysioterapeut, vad är skillnaden? Ja. Ingen skillnad, utan sjukgymnast blev fysioterapeut 2014 när de bytte titel. Mm. Vad arbetar en fysioterapeut med i ett superettanlag? Jag ser till att killarna är friska och krya helt enkelt. Jag är ju dessutom medicinskt ansvarig, så jag har ju allt ansvar runt omkring liksom, för att ta in den informationen som krävs. Vi pratar om skadehantering, belastningshantering, men allt möjligt. Kontakt med läkare. Det är en väldigt blandad roll skulle jag säga. Och vad gör en fystränare i ett superettanlag? Fystränaren skriker och skäller och springer och tjatar på dem att de ska göra sitt absolut bästa. De är inte vara här, de har ju haft Billy och Max tidigare. Mm. Vad är det du tillför? Mer konkret? Mer konkret så jag tillför förutom en extra, vad ska man säga, en extra person på planen så är det... Så tillför jag ju ett ansvar över killarnas fysiska status så att Billy och Max kan släppa det och lägga över det på mig. Så jag tar hand om alla spelare vi har och ser till att de är friska krya som sagt. Och att de gör sitt absolut bästa när det kommer till de fysiska grejerna som sprint, som hopp, som prestation i gymmet. Alltså allt det där kan man säga. Vissa klubbar så spelar man ju vissa spelare trots skavanker och så vidare. Andra kör med Manchester United-modellen där man bara får vara på plan om man är 100%. Mm. Hur jobbar ni i Boys? Nej, men jag bedömer ju som sagt ifall jag tycker att de är tillräckligt starka och redo för att träna. Sen är det skillnad på en skada och att ha ont. Det är två helt olika saker. Då är det upp till mig att bedöma vad som är rätt och fel där, om man säger så. Och sen, jag slänger inte in en spelare om jag inte tycker att han är 100% redo att tillföra någonting till laget. Du har fått ett halvår på dig snart här i Landskrona Boys. Vad är det du har jobbat med mest för att bygga upp truppen? För det har ju bara varit säsong nu i 3 veckor. Yes. Vi har jobbat med att implementera vissa saker som grundrutiner kan man säga. Som inte har funnits tidigare då, som aktivering för, eller en typ av aktivering för fotbollen. Eller fotbollsträningen då. Mitt sätt att jobba med rörlighet. Vi jobbar jättemycket på gymmet, både före och efter, och jag har fått separata pass som vi kör på också, veckovis. Sen har vi nu sen i februari har vi börjat med något som heter GPS trackers då. För att se hur långt de springer, hur snabbt de springer, hur många maxlöpningar gör, hur många löpningar i hög hastighet, hur långt de springer i hög hastighet och så vidare. Vilken nytta har spelarna själva utav det, att få de här hårda faktorna på sig själva? Jag skulle väl främst säga att det är liksom personlig utveckling och att vi kan se att vi får ut det vi vill få ut av våra spelare löpmässigt. Jag ska faktiskt lyfta dem från senaste prestationen här mot AFC, så var vi det laget som sprang mest i Superettan. Så att den delen, alltså den fysiska statusen, är ju bra. Det är ett bevis för oss att vi kan lägga ner jobbet om vi bara vill göra det. Liksom. Då kommer det alltid några besserwissers som säger work smarter, not harder. Nej, men så är det. Och det är ju därför vi har GPS:erna, för att se så att belastningen blir korrekt också. Så att inte man bara springer och springer och springer och springer och tränar ner sig. Så att från min sida så använder vi GPS:erna för att optimera träningen kan man väl säga. Hur mycket mäter ni allt ni gör? För det sägs ju att om man inte mäter då gissar man bara. Ja, det är
kvalificerade gissningar får väl hoppas att det är. Men, nej, men vi mäter ju varje träning i princip och varje match. Så kan jag få siffror direkt där jag ser ja, hur respektive fysiska status har varit och om man har lagt ner jobbet eller inte lagt ner jobbet, och i så fall så får man komplettera träningen eller vila extra ifall det skulle behövas och så vidare. Och så vidare. Boys har en filosofi att värva lokala spelare så mycket det går, spelare från lägre divisioner. Mm. Hur stor omställning är det att komma från ett division 1 eller 2 lag där man alla tränar på samma sätt till att komma till den här miljön? Nej, men det är nog en ganska stor omställning i det att det blir högre intensitet och mer träning tror jag definitivt än vad de har haft tidigare, gissar jag på. Men för mig handlar det om att jag börjar med en viss grundkoncept som att jag vill ha från början, och när den respektive spelare har uppnått en viss nivå då blir det mer och mer personligt inriktat liksom. Så att vi utgår från varje individs fysiska förutsättningar och så gör vi det så bra som möjligt mot en modell som jag jobbar efter då, kan man väl säga. För Landskrona Boysare så är byggnaden bakom dig en ganska ny företeelse, ett eget gym. Yes. Hur viktigt är det för ett elitlag att ha? Otroligt viktigt. Varför otroligt viktigt. Man måste ha ett gym om man ska vara ett elitlag. Det finns sådana små och enkla grejer man kan göra för att förhindra skador eller förbereda sig om du har lite ont i baksidan eller har lite ont i ljumskarna. Då kan du gå in för att aktivera dig med rätt övningar på rätt sätt. Och sen går du ut och gör en fantastisk träning efter det. Så att, Vilka spelare jobbar du mest med individuellt i laget? Alltså jag jobbar egentligen väldigt mycket med samtliga, men de som varit lite skadade nu på sistone, framförallt då kanske Ekblom, Blixt, vi har Oskar Pettersson, de jobbar ju väldigt mycket med, och Nikola Ladan är en glad kille som gärna tränar extra. Vi är i början på säsongen nu. När vi kommer in i slutet på oktober, början på november där. Ja. Vad vill du se i truppen då? Hur vill du att de ska må och agera? Jag vill att de ska vara lika fräscha som de är i, nu i början på säsongen också. Om inte bättre. Liksom. Så att, nu har jag ju bara kunnat börja med den typen av fysträning som jag vill implementera. Och för mig finns det liksom inga gränser vart jag ska ta vägen, utan vi jobbar hela tiden. Uppåt, uppåt, uppåt. Och sen så anpassar man belastningen när det behövs. Och sen så, men vi siktar mot stjärnan. Max Möller, vad betyder det att ha en heltidsanställd fysio? Nej, men det är grymt. Vi i ledarstaben får ju en PT 2 dagar i veckan. Så att det är en kanonrekrytering. Nej, men det är klart, det är grymt. Det behövs. Det är någonting vi som har varit eftersatt. Någonting som vi har saknat. Och nu har vi någon som har full koll på det där, det känns jäkligt tryggt, så kan vi fokusera ännu mer på det vi är anställda för. Och du har varit i klubben ett tag nu och nu har ni haft en fysio här i försäsong och när säsongen har börjat. Vad ser du för konkreta skillnader? Nej, men dels så är det ju viktigt nu när vi tränar mer att vi faktiskt har någon som kan ta hand om dem under den här tiden de är här också. En del av den tiden i alla fall. Jag tycker att det är ingenting man bara gör en handvändning tror jag, men jag tycker man ser skillnad på vissa individer individuellt, dels styrkemässigt men också hur mycket man orkar trycka på i löpningarna och hur många gånger man orkar göra det. Och sen en bra koll på en bra liksom, dialog mellan oss att träning ska se ut för vissa individer så där, mycket tidigare, vilket är perfekt. Inför dagens träning exempelvis, hur har ni planerat upp det hela? Det är andra passet idag, så i morse har de varit på gymmet med Sebbe, lite tuffare gympass idag. Vi är mitt i veckan och lite längre till match. Sen under träningen så fick vi reda på tydligt att Ossi kan till exempel inte vara med och fotbollsträning. Ekblom fortsätter där vi var och Blixt fortsätter köra fullt. Så att det är lite att ha koll på de spelarna som ska integreras mer och mer i träning och så vidare. Men kan man förenkla lite grann och säga att det är mycket mer individuell träning nu? Ja, det kan man göra. Hur skiljer det sig på det sättet när du var aktiv exempelvis? När man hade kvadraten och sedan fritt spel i 120 minuter? Ja, det skiljer sig ganska mycket då egentligen. Framförallt styrkemässigt, jag har aldrig varit i närheten av att ha ett individuellt träningsprogram. Vilket kan vara lite märkligt för vi har olika positioner och olika kroppstyper och behöver bli bättre på olika grejer. Hur långt fram ligger Landskrona Boys totalt sett i bemanningen i ledartrojkan när det kommer till superettan kvalitet? Men jag tror vi i alla fall har närmat oss de flesta. Det ligger kanske på en nivå som de andra lagen har ungefär.